inte var full. Och det var då Fredrik, som han sa, så hade vi känt varandra sedan 2001. Det var då Fredrik kom in i bilden, eftersom han hade lite överblivna datoresurser i Sverige. Och sen så fortsatte sidan att växa, och vi hade stora problem med att hinna med tillväxten. Den blev det var i perioder som sidan var mer eller mindre oåtkomlig, eftersom våra datoresurser inte räckte till. Och det var då vi hittills till den här punkten nu. Ungefär mitten av 2004 så hade vi betalat allt ur egen ficka, och det fungerade inte längre. Så det var då vi började ta in lite reklam på sidan, så vi skulle ha råd att sidan skulle ha råd att fortsätta växa och uppfylla användarnas behov. Och bland annat nuvarande tracking-mjukvaran kom till genom att det gamla systemet helt enkelt rasade ihop, och jag satt under ett par väldigt hektiska nätter och kodade ihop den nya tracking-mjukvaran. Det är ett ganska bra exempel på hur saker har skötts under de här åren. Åklagaren, varsågod. Frågor? Jag tänkte börja med de här tekniska frågorna som vi avslutade med när det gäller Fredrik. Är det någonting i det som är sagt som du har synpunkter på?